Kraftstation 2 var satt i drift i 1952 och kraftstation 3 var färdig och satt i drift i 1958. Utanom Alfarväg ligger Tafjord. Här förer ingen väg utavbyggda. Men det har i alla fall daglig färjesamband. Fiske var attåt näring för bygda i gamla dagar, men inte nog längre. Jordbruket har också varit med i attåt näring. Det är nog kraftsällskapet som är den stora arbetsgivaren i bygda.